Åh, vad jag har sovit gott i natt. Vad säger ni, dockan? Och teddybjörnen, har ni också sovit gott? Ja, ska vi gå och kolla vad Julian gör för något? Hoppas han inte fortfarande är arg för att jag förvandlade honom till en gris. Julian, vad gör du för någonting? Åh, hej Emma. Jag sitter bara här och ritar. Vad ritar du för någonting då? Åh, om hon bara visste vad jag ritar för något. Ingenting. Bara någonting som jag har hittat på själv. Okej, jag tror att jag ska gå ner till köket nu. Åh, Emma, vänta. Om du ska gå ner så kan jag följa med dig. Jag behöver ändå en liten paus. Aha, nu kommer mamma och pappa få se vad jag har gjort. Okej, men jag ska bara gå in på toa först, för jag måste kämma håret. Nej, Emma. Du behöver inte alls kämma håret. Du är jättefin som du är. Tycker du? Ja, du är alltid jättefin i håret. Okej då. Lita på mig. Kom nu så går vi ner istället. Oh, puh. Jag lyckades lura henne så att hon inte hinner se sig i spegeln. Okej, kom så går ni kom så går vi ner till köket. Åh, det här kommer att bli kul. Vänta bara tills mamma och pappa får se. Hej mamma och pappa. Åh, hej på er barn. Vill ni ha något gott? Jag och pappa ska precis fika. Åh, det finns kaffe och kakor. Åh, herregud. Vad är det som pågår med Emma? Ja, vad gott. Jag vill ha. Jag är jättehungrig. Okej, gumman. Allting står framme, så det är bara att ta. Här är jag. Åh, vad gott det ska bli med fika. Vad är det som har hänt med Emma? Åh, jag är hungrig som en skogshuggare. Ja, och det ser ut som en också. Okej, nu äter vi. Mm, det här var verkligen jättegott. Ja, det tycker jag också. Vad roligt att ni tyckte om det. Donuts! Mm, jag skulle kunna äta donuts för resten av livet. Ja, jag märker det. Pappa, får jag fråga en sak? Hur lång tid skulle det ta för mig att skaffa skägg? Ja, Julian, det kommer nog dröja ett tag innan du får något skägg. Kanske 10 år eller så. När kommer jag få skägg då? Men gumman, du kommer inte få något skägg. Det är bara pojkar och män som får skägg. Vad orättvist! Jag vill också ha skägg! Oroa dig inte, gumman. Du har redan ett skägg som kommer att sitta där för all framtid. Hahaha! Nej, pappa! Varför sa du någonting för? Nu har du förstört allting. Oh, jag kan inte heller hålla mig längre. Emma, Julian har ritat ett skägg på dig medan du sov. Du måste titta dig i spegeln. Va? Julian, vad har du gjort? Så får du inte göra. Gjorde du det medan jag sov, medan jag tog min tupplur? Ja, men jag var ju tvungen att hämnas efter att du förvandlade mig till en gris. Du måste titta dig i spegeln, du ser jätterolig ut. Åh nej! Varför gör du så här för? Nu kommer inte jag kunna gå ut. Varför gör du såna här saker för? Gud vad orättvist.